But yeah, now I've missed it. Oh, damn. Good day, Agnes. Hello. Hey, Sam. Можешь по-русски тоже? Здравствуй, Агнес. Yeah. Tātad, Agnes, tu esi latviete? Jā. Un Latvija ir tev ļoti mīļa, vai ne? Jā. Pastāsti, cik mīļa tev ir? Tur visi mani radi ir. Jā. Tava sirsniņa tur arī ir, vai ne? No turienes mana sirsniņa nāk. Jā. Cik ilgi tu tur nodzīvoji? 3 gadus. 3,5, jā. Un vasaras arī ir daudz, vai ne? Jā. Un vienu brīdi tu mēģināji atgriezties? Bet nesanāt. Mēs vēl gājām tev zāles skatīties, un tad ārstus meklējām, un domājām, kā tu visu zāles varētu tur dabūt, vai ne? Un kāda tev iespēja bija? Likās, ka varētu tur atgriezties? Nevarēju. Kāpēc? Viss, kas nebija, kā vajadzēja. Kas tur nebija? Zāles. Un kas vēl? Kas vēl? Citārāk tev likās, ka būtu labi? Jā, ja būtu visu zāles tur, tad es varētu dzīvot Latvijā. Tu gribētu? Jā, bet nevar. Jā, šausmīgi ir. So, let's do this little sequence in English as well for the taste of it. So, you are a Latvian. Yes, I come in from Latvia. And you have been in England too. Yes. Only once. One time. In our family trip. When Ruth paid our holidays. How did you like that? Very funny. We had a great time there on the beaches of Aberystwyth. Would you like to tell the world your story of your pain, of how you had to become ill and had hard to get family now? Not now. You don't want the world to share this story? No. It's too heavy. Or heavy. It's too heavy, yeah. Okay, so we will see what you like to do. And you would like to change to Swedish, yeah? Yes. Okay. Okay. Så. Tack så jättemycket, Agnes, att du orkar dela med dig av din livsgång och upplevelser. För den här rättegången som vi håller nu handlar om vår familjs tunga resa och hur vi försöker få det att funka, att leva som gudarna har skapat oss för att ha familj, eller hur? Ja. Och att det är ju nästan inte omöjligt i det här samhället, eller hur? Ja. Det verkar ju vara helt omöjligt att få egen bostad och värdefullt sysselsättning och lugn och ro som man ska ha i en familj. Ja. Men sen har du ju extra tungt haft, för du drabbades av en hjärntumör när du var 3 år. Ja. Och rättare sagt redan tidigare när du var 1 år, men det växte, vid 3 års ålder växte det så stort att du behövde opereras.
Men de här sjukdomarna, de kommer ju nu allt mer. Det är väldigt många som blir sjuka med allt möjligt. Så jag kommer försöka hjälpa dig att svara på frågor som visar det stora sammanhanget varför du stackaren fick det här. Och så att vi kan få de ansvariga att svara för det här, att du drabbades av det här tunga sjukdomen och får lida hela livet av det. Mm. Så att du får en skadestånd. Så det här plågeriet och eländet tar slut helt enkelt. Så du kan behöver inte känna dig som en fågel i buren och plågsamt hela tiden. Så att kan njuta av livet och göra så gott det går att skaffa en familj. Så att du har alla möjligheter. Så att du ska känna att den här världen är så underbar som den faktiskt är. Men du har inte kunnat njuta av det för du har inte pengar, eller hur? Nej. Och du har inte råd att resa någonstans, inte åka någonstans, inte göra det du vill. Nej, ingenting alls. Du har inte ens råd att köpa kläder. Nej. Eller god mat. Nej. Och du har ingen möjlighet att göra dem, arbeta för ditt folk heller. Du måste springa på några jobb som några andra bestämmer över, inte ditt folk. Vi bestämmer inte över de här jobben. Nej. Det gör vi inte. Men vi ska börja från början då. Kan du berätta lite hur du minns dig själv? Hur liten minns du dig? Det är långt bakåt. Det går inte ens att förklara. Kommer du ihåg innan operationen? Kommer du ihåg när vi bodde i Lettland innan? Jag minns att vi hade en kompis i Göteborg som bodde precis över sjukhuset. Han hade samma sjukdom. Jag åkte och hälsade på honom. Han fick ju inte sin operation i Sverige gjort. Han fick åka tillbaka och dö i Lettland. Det minns jag. Det var en liten pojke som hade epilepsi hela tiden, låg på marken. Och vi åkte till honom och hjälpte till honom så mycket vi kunde. Men Sverige sa nej till honom. Kommer du ihåg honom? Ja, jag minns det. Oj då. Ja. Men du kommer inte så mycket ihåg av själva operationstiden, va? Inte så mycket av det. Mm. Och du föddes ju 1987, just ett år efter att Tjernobylkatastrofen hade hänt. Och maten var som värst verkligen. Men när du fick anfall som en ettåring, då sökte vi och fick hjälp äntligen här i Sverige. Och det var ju Britt-Louise Mattsson som anordnade genom Röda Korset din räddning och samlade in pengar. Mm. För att du skulle räddas. Och du har ju kontakt med henne, eller hur? Ja. Ja. Och det var Ruben Mattsson som just skötte kontakten som kom till Riga till Rädda Barnen. Och hans syster är Britt-Louise Mattsson. Jag vet. Jag är kompis med honom i Facebook. Ja, och hon samlade in medel som behövdes för operationen, vilket var ju 200 000 någonting. Och de är faktiskt barn av en präst, vet du det? Deras pappa var präst. Okej. Okay. Ja. De är väldigt andliga av sig och är väldigt tacksamma för dem, eller hur? Ja. De räddade dig. Ja. Och det var Claes von Essen som opererade dig. Mm. Han var världsbäst då. Ja. Och han var från någon estnisk aristokratfamilj. Estnisk von Essen. Balttyskarna tror jag. Mm. Men de är stora här i
Sverige. Och sen hade vi ju väldigt, väldigt mycket mediciner behövde du för att överleva efter operationen, eller hur? Ja. Och det var ju väldigt tungt, för väldigt stor operation var det ju under hjärnan. Mm. Men du räddades och fick tillväxthormon för att växa. Och du behövde 9 olika mediciner 5 gånger om dagen, eller hur? 4 gånger. Mm. Och sen kom det fler och fler mediciner. Ja. Allt eftersom du fick epilepsi i tonåren. Mm. Men det var ju inte lätt med skolan. Och men dagis var bra, va? Dagiset är rätt bra. Dagiset ska vi inte prata om. Jag minns vad jag gjorde. Vadå? Jag rymde ju till sjukhuset nästan varje dag. Ja, inte varje dag, men ofta, ja. Ofta, ja. Du älskade sjukhuset. Det är ju inte konstigt när man har blivit opererad och fått hjälp av läkare och så. Det var jättesnälla, va? Det var ju ambulansen jag rymde till. Ja. Jag var liten. Ja, just det. Du fick också strålning 30 gånger. Då åkte du ambulans varje dag till strålningsanläggningen på Sahlgrenska. Just det. Och det var det du fick moja av senare, just det. Mm. Fick jag reda på i år. Ja. Det var det som kom upp nu. 27 år senare. Mm. Men hur var det med dagis? Det var bra, eller hur? Det var ganska så okej. Okay. Mm. Jag trodde det att du var rätt lycklig idag. Ja, det är ju min lilla syster bredvid mig då också. Hade det varit roligt? Ja, vi bråkade oftast där. Den detaljen ska vi inte diskutera. Och hur var det i skolan då? Det var väldigt många skolor jag gick i, så jag har gått i många skolor. Mm, det har du. Ja, du. Och det var särskilt då, klasser, eller hur? Mm. Det var ju särskolan, särskoleklasser. I Rävekär var första. Mm. När du och pappa var med. Just det. Ja. Och allt som allt. Tyckte du om skolgången? Det var intressant. Man fick lära sig lite olika saker. Men det var bra. Mm. Men när du var 12 år, då gick vi till psykologen, va? För ni bråkade så mycket med systern, som du sa, eller hur? Och då gick vi ett halvår till vårdcentralen. Kommer du ihåg det? Det var så länge sedan, ingenting. Mm. Och de var ju väldigt, de gav väldigt konstigt besked där efteråt. De sa att ni fick inte bo tillsammans under inga omständigheter. Att barnen behövde skiljas, annars skulle inte det vara bra för dem. Kommer du ihåg det? Någonting minns jag av det. Mm. Ja. Och sen blev det dramatik. För då fick jag ta ett väldigt tungt beslut. Och du åkte och bodde på särskilda boenden. Och där var jobbigt, ja. Vi ska inte ens diskutera hur många boenden jag har bott på. Det är någonting 18-19 stycken, kanske 20 ens. Nej. Jo, det är så många. Du räknar in då sommarboenden? Nej, det är så många boenden. Du bodde i... Du fick inte reda på allting. De var hemliga. Va? Kommunerna. De ville inte ens säga sanningen till dig. Menar du? Ja. Menar du? Ja. För jag trodde det var bara där söder om Göteborg. Vad heter det? Lindome. Lindome. Där hade du egen hus. Lägenhet. Ja, egen litet hus nästan. Mm. Med assistent, det var ju fantastiskt, eller hur? Ja. Och sen
Efter det så var du hos en kvinna som hade börjat med dottern. Men det var bara på helgerna, va? Helgerna bara. Och vad var efter lindomen? Du, jag vill inte minnas de tiderna. Alltså jag har blivit mobbad på de ställena så jag vill helst glömma alla. Men så, sen för att komma närmare Lettland så kom vi till Stockholm. Ja, exakt. Och, men du var kvar i mitt i någonstans. I Undernäs. I Undernäs bodde du på en bostad. Det var tillsammans med andra tjejer som var jävligt kaxiga. Och det finns inte kvar nu längre. Det har avvecklats. Ja. Men sen kom du hit till Haninge. Nej, fel igen. Nynäshamn. Ja, i varje fall Nynäshamn. Det är inte så långt. Och du bodde i Ösmo hos Kalle och Marianne. Nej, ett boende. Just det, det var innan du hade ett annat ställe. Och det där var jobbigt, eller hur? Där var det jäkligt jobbigt. Ja, det var jättejobbigt. Men där var du ett halvår någonting, va? Ett år tror jag var där. Och hos Kalle och Marianne var det rätt okej, eller hur? Ja. Där hade du egen våning nästan. Eget rum hade jag där. Men undervåningen, det var ingen annan där. Nej. Ja, det var fint. Men och skolan där i Nynäshamn, hur var det? I Ösmo var bra faktiskt. Sen kopplades jag över till Nynäs gymnasiet. Där också. Första året var bra, men två åren sista var sämta. Det var som ett dagishem. Ja, det var jättekonstigt. Va? Ni fick ingen undervisning? Nej, ingen undervisning. Det var som att börja från första klass. Det var jättepinsamt. Pinsamt. Och jag minns att när du hade avslutning på gymnasiet så gav jag ju nässlor till din rektor. För de lyssnade inte någonting när vi klagade, eller hur? Nej. De bara förvarade er där som... Ja, det var hemskt, ja. Men sen gick ju du på särvux så där pluggade du väl bra, minns jag. Du... I Stockholm södra, ja. Ja. Folkhögskola var det. Ja. Och jag har varit stolt över dig hur du pluggade där. Och några år sedan. Det var också Långholmen folkhögskola jag gick också i. Just det, där gick jag. Så där kämpade jag också hårt. Ja. Första året gick jättebra, men sen var det sämsta två åren efteråt. Gick jag en särvux. Det var ens... Vad intressant. Det var som ett dagis. Ja. Men nu har de stängt där. Ja. Och du har ju efteråt, när du blev vuxen, så har du ju fått två LSS-bostäder, eller hur? Ja. Men det var märkligt. Man fick ju inte ha en pojkvän där. Nej, inte en enda gång. Man har egen lägenhet, men man får inte ha en pojkvän där. Nej, inte ens ju på första boendet. Helt otroligt. Det här är ju helt otroligt att i Sverige på LSS-boenden får man inte skaffa sig familj. Nej. Man blir ju typ som en fågel i buren. Fågel i buren får man vara. Ja. Det är otroligt. Ja. Uppseendeväckande. Och dessutom hade du ju där på Brandberg en helt vansinnig chef. Verkligen. Yvonne, hon var ju verkligen som Gestapo. Det var omöjligt att prata med henne. Det gick inte att prata med henne. Hon var så kallsinnigt bestämd som en riktig psykopat, tyckte jag. Och de skulle inte hjälpa dig. Det var väldigt intressant. Att de skaffade, jag tror att de skaffade per år 1 000 000 kronor till sin verksamhet på dig. Men de hjälpte dig nästan ingenting. Ingenting. Och jag var alltid orolig att de kunde inte hantera, hjälpa dig med mediciner eller någonting.
Ja. Och de kunde inte hantera hjälp av dig på kvällen när du behövde stöd. Ja. Det var förskräckligt. Jo, men det som var förskräckligt mer var ju att under ett halvår försenade de din sjukersättning. Mm. Kommer du ihåg det? Första gången när du fick kronofogdens anmärkningar. Ja. Det var för att de hade inte gett dig din sjukersättning. Nej. Och du hade inga pengar att betala hyra eller några kostnader. Nej. Och så kom du in i deras massa register och sen dess har det varit rena ramar neråt, eller hur? Ja. Det har alltid varit anmärkningar och kronofogden sen dess. Och att försäkringskassan är skyldig att det har ingen någonsin sagt. Eller hur? Nej. Nej. Och sen när du ville jobba så skulle du förlora sjukersättning, eller hur? Ja. Varför så? Det är jättekonstigt. Det är konstigt. Väldigt konstigt. Så ska det inte vara. Nej. Så vi ska inte ha det. Så ska det inte vara. Det ska vi rätta till. Och vad mer hade varit konstigt? Det är många olika saker som är konstiga nu. Svårt att säga. Men kommer du ihåg hur du felbehandlades på Södersjukhuset? Du svällde upp som Michelin-gubbe. Ja, det var min läkare som gav mig för mycket kortison. Och vi gick ju och klagade och han skulle inte hjälpa någon och jag rätta någonting. Nej. Det var helt otroligt. Jag fick ju gå dit och skaffa flera professorer som tjatade. Och skrev till alla chefer hans tills äntligen de gav en annan läkare som ändrade allmänsmening och då blev så fin igen. Men det kan hända att under de två åren har de förstört dina fertila ägg. Det kan hända. För tänk vad sånt kortison kan göra. Ifall du svällde då äggen kanske också svällde. Det vet vi inte. Eller hur? Nej. Och sen tänkte jag på att de aldrig när du var 12 eller 14, de aldrig gav dig en fertilitetsläkare för att du ska typ tänka på de här sakerna. För att du skulle kunna bli mamma, eller hur? Mm. De har aldrig berättat till dig om det. Mm. Och kollat hur dina ägg har det och hur du ska bli mamma. Mm. Det är verkligen stor, väldigt stor brist. Och ja, och hur tycker du det har varit nu när du hade problem med en väninna som stal dina pengar? Jättejobbigt. Fick du hjälp av polisen när du gick dit? Nej, ingenting. Det var ju många år vi sprang och bad om hjälp, eller hur? Ja. Och ingen förhandling inleddes? Inte innan jag tog tag i det självständigt. Ja. Förstod att jag måste liksom gå vidare. Mm. Det hjälpte inte att vi klagade alls. De gjorde ingenting. Hon kunde stjäla och hälla och stjäla i 2,5 år. Det var ju förskräckligt. Och men det finns ju goda människor här, eller hur? Ja, det finns många goda människor. Och du har goda kompisar? Åh, ja. För jag har ju tyckt att du knappt överlevde då under de här 2 åren som jag var mycket i Lettland. Och din väninna stal alla dina pengar. Jag faktiskt förstår inte hur du överlevde. Ja, men det var ju starkare än du anar.
Jag har ju min farmors blod också i mig, libyskt. Jag ger ju inte upp. Jag var ute på McDonalds vissa kvällar. Jag umgicks med konstiga typer, men jag gick inte deras väg. Jag tog en egen väg. Jag pratade och så fick hjälp av Stockholm. Ibland gick till kyrkan och pratade med dem också. De sa ibland, hur tusan har du hittat hit? Jag behövde dig tidigare, sa prästen till mig när jag pratade med honom. Det ger sån styrka som alla människor ska ge. Men det är väldigt få, sa han till mig. Han sa, du kommer vara starkaste kvinnan i världen, sa han till mig. När jag gick därifrån. Jag bara sa, ja men det är det jag gör. Jag ger inte upp. Varför ska man ge upp när man har sig själv och styrka och så. Och andra också såklart man ska ge. För det var ju ofta att du hade ingenstans att sova ens, va? Ja. Du fick ju övernatta på konstiga ställen, va? Ja. Men vad har man för val? Man har ju bara... Det inte pengar för mat eller någonting. Nej. Så det måste vara ett väldigt otrolig period att vara en sådär luffaraktig period. Ja, men man får liksom vara luffare men vara tuff ändå inuti sig. Men du hade så många kompisar som ändå ställde upp för dig också. Ja, jag har många vänner. Och under de här två jättetunga åren så ändå klarade du av din hela krångliga medicinering. Och det är helt mirakel att du har överlevt det. Jag förstod inte riktigt hur hemskt du hade det. Nej, då om du skulle vara med i allting så skulle du förstå hur jag mått liksom. I vissa dagar liksom kände jag att jag ville liksom försvinna från världen. Men jag sa till mig, nej Agnes, du ska finnas kvar. Det behövs här. Det var flera stycken gudar runt mig också som sa till mig. När jag sov, Agnes, du ska finnas kvar. Det finns människor som behöver dig. Mm. Inte bara tänka på dig själv, du måste tänka på andra också. Då insåg jag, men fan måste jag börja tänka på andra också, inte bara på mig själv. Mm. Då blev jag liksom starkare av mig. Mm. Mm. Åh, gud vad bra att gudarna räddade dig. Vi ska inte diskutera vad jag gjorde i Göteborg. Då var Gud bredvid mig. Va? Du minns väl när jag hoppade från tredje våningen. När jag var liten. När jag låste in mig. Jag gick upp i skogen med syrran. Och jag hoppade ut och landade på benen. Det var en mirakel. Och då insåg jag att Gud fanns bredvid mig varje dag, varje minut. Ja, verkligen. De har räddat dig många gånger. Mm. Ja. Och du hade ingenstans att bo. Och du fortfarande har ingenstans att bo. Nej. Det kan man ju inte tro att du är 30 år nu. Ja. Och du har bott här i Sverige i 27 år. Och är svensk medborgare. Mm. Men du har ingenstans att bo. Nej. Och du är i fertil ålder. Du ska skaffa familj men det finns ingenstans att skaffa den. Nej. Och men när det kommer utlänningar då ges de bostad direkt. Ja. Och de ges ju allting de behöver. Ja. Det är helt otroligt helt enkelt. Men det ska vi ändra på. Så ska det inte vara. Och jag funderade fortfarande på hur du hade det när du var här alldeles själv. Och du hade ju inte ens mat då. Nej. Du hade inte pengar, inte någonting. Hon var så grymsyndig att hon tog allt från ditt konto. Varje månad. Ja. Men var åt du? Var hittade du maten? Jag gick till olika ställen där man kan få mat ifall man inte har mat. Och var är det? Det är stan. Vid stora kyrkan gick jag oftast och hämtade mat. Såg ut. Och vad är det för mat de ger där? Det är allt möjligt. Det är lite... Att som det är varierande. Varierande, ja. Rätt bra, eller? Ja. Mm.
Och det är ju igen, vi kommer in på att det finns kyrkan som hjälper och andligheten. Ja. Men det är ju inte riktigt våra gudar som är där. Det är ju främmande gudar som kyrkan tjänar. Men jag tänkte på det här med maten. Då blev vi väldigt smal, måste jag säga. Ja, men vad har man för mat? Det var väldigt, väldigt tunga månader. Och då var ju gudarna så underbara att de tog mig tillbaka till dig. Och så hjälptes vi åt allihopa för att fixa livet. Och nu får vi ju se till att vi som Östersjö urfolk kan se till att urfolk har bostäder själva här. Och att fertila unga kvinnor ska få barn. De som har bott här i tusentals år. Och du är ju, som du sa, det är ju Levi. Det är ju leviska vikingar som har åkt sina båtar här på Östersjön i tusentals år. Över havet här i Jordbro. Till Riga, till Ventspils, till Helsinki, till Danmark och Tyskland. Här har dina förfäder farit runt på stora skepp. Och deras andar tror jag kommer att hjälpa oss. Såklart. Ja. Och ja. Berätta om hur du längtar efter att ha familj. Det gör jag verkligen. Mer än något annat. Folklig familj, liksom. Inte bara separera. Och dina väninnor blev ju gravida, eller hur? Ja, du och alla har blivit det. Nästan allihop. Mm. De frågar alltid, när blir du gravid, Agnes? Jag bara, men det hoppas jag att det blir snart. Säger jag bara, men det, när blir det av? Rapportera till mig, säger varje kompis till mig. Jag bara, jag ska göra det när jag får reda på det. Så jag hoppas det blir snart av. Och så var du med på förlossningen när din syster födde? Ja, jag såg hela. Och folk säger ju alltid att man gråter när andra föder. Men jag grät inte, jag bara sa pressa på syra. Du är stark som jag, sa jag till henne. Hon pressade på hela tiden. Det var väldigt vacker och mäktig upplevelse det här. Ja. Väldigt vacker och mäktig upplevelse. Det var då när jag praktiserade i Huddinge. Ja, det var av gudarna skapat praktikplats också, måste jag säga. Ja. Och du kom ju precis när det skulle födas. Exakt. Och pappan kom. Och ja. Vi var alla där när Anton föddes. Ja. Men så kom ju socialen och tog honom. Bort från oss. Rövade vår enda arvinge. Och det är ju tunga tider, de är helt omänskliga och företagsamma. Och det kan hända att de kommer vaka över det också, om du förstår det. Det vet jag, och det är därför jag tänker på vad jag gör och vad jag inte gör. Ja. Man måste tänka allt efter innan man gör någonting. Ja. Men också måste vi ju ändra på det att inte de har makten här. Men vi som urfolk har makten här. Och vi ska ha våra egna livsvillkor. Där inga företagsamma bolag ska bestämma över oss. Och våra barn ska inte ges till andra
av annan tro och annan etnogenetiska läggning. Det är våra barn. Det är våra avkomma. Det är det viktigaste som finns. Mm. Och det ska vi se till att du ska få uppleva. Ja. Och må gudarna vara med dig. Tack detsamma. Ja. Men du kanske vill berätta lite mer om hur du har med din sjukdom. Jag vill helst inte det. Det är ju väldigt jobbigt att komma ihåg den. Mm. Man blir ju dålig av det. Mm. Det är bättre att tänka positiva tankar istället för bakåt tiden. Mm. Ja. För du mår ju bättre nu också. Ja. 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 Och hur många barn vill du ha? 3 har jag aldrig på. Ja, det var stora planer. Ja, har man stor tankar så har man stora. Ja. Pojkar eller flickor? Det beror på vad min killes ger. Det kan inte jag bestämma. Mm. Det får det innersta bestämma. Det blir vad det blir, ja. Exakt. Alla, bara de blir. Levande, starka. Ja. Jag kan tänka mig i alla fall att den första jag kommer föda kommer vara lika stark som jag. Det känner jag på mig. För jag har liksom läst i horoskop och allt möjligt. Då står det att ditt första barn kommer vara lika stark som du. Ja, det... Nästan varje ställe jag har läst på står det så. Och då det liksom betyder det att det är något så det kommer bli. Och du är mitt första barn. Ja. Och du är lika stark som mamma, eller hur? Du, jag är mycket starkare än du. Jag ger inte upp så enkelt. Kanske ditt barn blir starkare än dig också. Då. Ja, exakt. Det kanske går... Det kommer aldrig ge upp. Aldrig ge upp, tror jag. Sen. Ja. Andra. Ja. Låt det bli så. Och tack så jättemycket att du delade med dig. Av det tunga. Ja. Och må nya tider komma lyckliga. Tack tillsammans. Låt det bli så. Ja.